Leander. Ja. Kan du passa på att berätta lite grann om henne? Jag tycker nu när jag återigen sett program om hur Sverige fungerade under nazismen och har förstått att det är sant vad Tucholsky sa. Svenska läkare hindrade judiska läkare att komma hit. De föredrog att de stannade kvar där de blev avlivade. Rudolf Penka, som var den stora teaterpedagogen och som samarbetade med Brecht och som var antinazist och i slutet av kriget togs till fånga, torterades hårt och blev dömd till döden, men han inte blev avrättad. Jag tror att olika chefer inom olika ställningar när nazismen började ha motgångar anade att ju mindre vi gör nu desto bättre för oss. Så han klarade livhanken, men han blev svårt torterad. Han hade inget annat än gott att säga om Sara. Han sa att hon var känd för att när hon måste möta någon av de här höga herrarna så visade hon ett klart avstånd. Så aldrig Heil Hitler, hon sa Herr Hitler. Och om det är sant så skulle det inte förvåna mig, för Sara var både fräck och modig, att hon lärare sagt att de träffades två gånger, tror jag bara. Han avskydde henne efter det. Hon lär ha sagt att den där mustaschen är lite, ta bort den, det skulle se riktigt trevlig ut. Hur står för en människa som ansåg sig vara en sån gud så att de närmaste satt till med Heil Hitler och han hade rätt att avliva människor. Det så att den gode Penkan hade bara positivt att säga om henne. Och jag kan ju berätta en rolig historia, men jag har upplevt många roliga saker med henne. Det var en riktig busunge. Ja. Hon lyste av rackartyg. Och det var på Lönö. Det var bestämt att hon skulle åka till Hamburg. Hon skulle göra någon av sina roller där nere. Och då skickades det upp en ung tysk pojke som skulle köra ner deras nya bil. Som de hade fått från Amerika. Själva varken körde de eller åkte bil några långa sträckor, utan de skulle flyga ner. Och så kommer då maken Arne Hülfer och säger: hörru Sara, bilen går ju på tullnummer, vi måste nu få den registrerad. Vi får inte ta den med oss utan att den är registrerad. Och då så sa jag, då får väl ta pojken med och åka in till stan då, det är Linköping, och få det ordnat. Och efter ett par timmar så kommer Arne tillbaka och river sig hårt och säger: herregud Sara, vad ska vi nu göra? Herregud, vad ska vi nu göra? Du förstår, det tar ju 3 veckor att få bilen registrerad. Vad ska vi nu göra? Om det är bekymmer är det väl aldrig vi som gör någonting. Då är det väl ändå jag som gör någonting. Torsten, nu ska du få höra hur man klarar av en sån liten bagatell. Jag slår telefonnumret. Vad heter Karl? Han heter notarie Ribbing. Jag slår numret. Och så ber jag att tala med notarien. Och så säger jag: god dag notarien, detta är fru Sara Leander. Sen gör ett långt uppehåll, Karl ska hämta annan. Och så tog hon telefonluren. Ja. Och ögonen lyste riktigt ljusre. Jag önskar tala med notarie Ribbing. Ja, god dag notarien, detta är fru Sara Leander. Nu hämtar Karl ända. Jag hörde av min man att det var problem att få min bil registrerad. Om jag nu låter mig göras vackert, tar någon halvtimme, sen köras till stan ytterligare en halvtimme, har naturligtvis notarien det lilla problemet ur vägen. Tack så mycket. Jag har ordnat. Ty jag är en damm med ett rik förflutet, ett skandalomslutet, helt hennes förflutet. Jag samlat så länge och oförtrutet det stoff som bildar ett rikt förflutet. I år efter år har jag vandrat från skandal till skandal, och ofta har samhället klandrat min vidsynta öppna moral. Ty jag är en
förflutet som alla.